God morgon och välkomna till Hultsfred Vimmerby flygplats. Dagens flygning kommer att ta oss längst med kusten. Vi kommer att börja med en flygning mot Oskarshamn, sen ner till Kalmar och Landskrona, eller Karlskrona. Jag tror det är något av det är det. Jag har aldrig lyckats hålla isär de där städerna, vilket antagligen kommer ge mig lite skit från personer som råkar bo i någon av de där städerna. Men efter videon från Göteborg så känner jag mig faktiskt lite luttrad vid det här laget. Så vi ser till att rulla. Och om ni undrar varför jag väljer just det här planet, så jag känner en märklig synergi med det. Det är lätt att flyga. Det är relativt snabbt. Och jag tycker dessutom det är lite trevligt att ha tanken att man flyger med passagerare. Just nu så har vi dock inte så där jättemycket att titta på. Det verkar mest vara skog runt omkring oss. Så vi får helt enkelt sikta på att ta lite höjd. Och dessutom så kommer vi behöva navigera lite mer efter VFR-kartan här. Det kommer ta oss ett litet tag att ta oss ut till kusten. Och klaffarna ska in så att vi slipper höra det evinnerliga tjatet om just landing gear. Sen så kan vi också trimma uppåt lite också. Jag vill också försöka ta reda på vad det är de inte tycker om. Överbelastad motor antagligen. Sådär. Och så fixar vi vår angle of attack också så att vi ligger någorlunda rakt. Angle of attack är just ett av de där begreppen som aldrig riktigt lämnat ett flygplan och visar väldigt tydligt på den militära grund som många flygplan och flygplanstermer fortfarande vilar på faktiskt. Jag misstänker att den första delen av flygningen kommer bli aningen ohändelserik. Men vi ska också försöka se till att vi har navigationen okej. Så att vi når Oskarshamn där vi ska. Och för det så har vi ju då givetvis Google Maps i ett annat fönster. Redo att användas. Det är lite roligt med tanke på att spelet använder ju faktiskt Bing Maps. Så beroende på vart vi flyger här nu så kommer vi antingen att ha någon. Vi kan faktiskt försöka få landfall borta vid Västervik. Men jag tycker att det är lite mera. Leo, vi kommer nog Esmo är, om jag inte missminner mig, Västervik. Men vi kan ta en titt på det faktiskt. Nej, Esmo är Oskarshamn. Så på den punkten så ligger vi rak kurs mot Oskarshamn. Jag tror att vi skippar Västervik. Jag tänker inte be om ursäkt för det, utan vi styr helt enkelt mot brytpunkt Oskarshamn. Och så därifrån så försöker vi helt enkelt ta oss mot brytpunkt Kalmar. Hittills så ser vi då den småländska slätten här. Det är väldigt mycket skog, väldigt mycket byar och några vägar som muntrar upp. Men i övrigt så finns det faktiskt sådär jättemycket att se. Det vore kul att bassa Astrid Lindgrens värld, men jag misstänker att den ligger bakom oss. Så att på den punkten har vi egentligen inte hänt. Det blåser också lite idag, så det kanske inte är så konstigt. Det är här i Stockholm är det i alla fall en rätt mulen dag.
Visserligen inte så mulen så att man kan kalla det höstväder, men sommarmulen är väl egentligen rätt här. Lite fascinerande. Jag har velat ha det här väldigt ett bra tag, och nu när det kommer så känner jag mig nästan lite besviken. Kanske för att det ska ut idag, men ja. Här har vi ju då en ort som jag inte har någon aning om vad den är. Någon småländsk ort. Vi ska se om vi kan ta en titt på Google Maps på den punkten. Hjorted borde det vara om jag har läst den här kartan rätt. För Hjorted har en ungefär likadan... Alltså, jag kan lika gärna avslöja hur jag gör när jag... Nej, det kan inte vara Hjorted. Det ligger fel. Kan vara... Så här är det. När jag inte vet vart jag befinner mig någonstans, då slår jag upp Google Maps. Så tittar jag helt enkelt på vilken ort ser det ut som på kartan. Och då går jag oftast efter sjöarna faktiskt. Formen på sjöarna är väldigt avslöjande. I det här fallet så skulle jag nästan säga att det är Hultsfred. Och det innebär att vi precis flög över Lönneberga och Marielund. Nej, det gjorde vi inte. Det kan inte vara Vimmerby heller, för Vimmerby ligger fel i vinkel. Hultsfred ligger under Vimmerby, så det var inte Hultsfred. Kvistdala kan det ha varit. Kvistdala har också en sjö som har ungefär samma form. Men nu verkar vi ligga i en oplanerad sväng här. Jag har pratat och pratat för mycket. Så vi ska bryta av mot Oskarshamns flygplats. Vi ska inte landa där, utan vi ska helt enkelt bara fortsätta på Oskarshamn. Sen så insåg jag också att jag hade inte slagit på satellitbyn, vilket hjälper. Oskarshamns flygplats ligger då ovanför själva orten Oskarshamn. Så när vi väl har själva flygplatsen, ja, vi kan faktiskt se Oskarshamn där borta. Med Oskarshamns hamn. Om vi nu ska vara dubbla på det området. Där också kan vi också se Ölands södra udde. Punkt Bullseye i midvintermörker. Förlåt. Jag är en idiot. Det är självklart den norra udden. Det blir så när man flyger om morgonen. Det här spelas in någonstans runt 8 på morgonen. Jag har precis haft frukt också. Där är det givetvis Ölands norra udde. Så vi stänger av kartan just nu och tänker helt enkelt bara följa kusten. Går ner mot Oskarshamn. Oskarshamns skärgård har vi där borta. Den mån det kallas en skärgård, jag vet faktiskt inte om det gör det eller inte, men jag väljer att kalla det en skärgård. Så då säger vi att det är en skärgård. Väldigt fascinerande att se hur mycket av allt med Oskarshamn som faktiskt är industrier och själva hamnen. Jag vet att det går en Gotlandsfärja från Oskarshamn om jag inte missminner mig. Då fortsätter vi helt enkelt längre ner och ser om vi inte kan ta oss mot Kalmar. Det borde inte vara en allt för lång flygning. Öland borde komma relativt närmare allt eftersom. Jo då, enligt Google Maps så finns det någonting som heter Oskarshamns skärgård i Kalmarsund. Den här gruppen av öar är bland annat Hamnö, Vinnö, Strandbo och Östra Själeö. Så Oskarshamn har en skärgård. Man lär sig någonting av det här. Skoj! Jag menar, det är inte fel att använda att tänka det här lite som en geografilektion på sitt sätt. Men
Ah, ja. Varför det får ni se mera flygplanet här. Öland kommer allt närmare. Någon gång får vi väl köra Öland eller Gotland runt. Öland runt vet jag inte riktigt om att det finns så mycket intresse för. Men just ett Gotland runt tror jag faktiskt skulle kunna vara någonting jag gör i eftermiddag. Beroende på tid, lust och allt det där. Då har vi en ort här nere som antagligen inte är Kalmar. Det ser nästan ut att lite litet för det. Så då kollar vi på kartan igen. Och det är nog inte Påskallavik. Påskallavik har vi nog redan. Nej, det är inte Påskallavik. Eller kan det där vara Flight Simulators version av kärnkraftverket med, kanske. Inte för att jag tror att det ligger där, men jag har faktiskt ingen aning om vart kärnkraftverket ligger. Där har vi Oskarshamn. Påskallavik ligger precis vid en ö. Södra Cell Mönsterås är det alltså. Det är ett pappersbruk som vi har nedanför oss. Och Påskallavik är alltså orten vi hade bakom oss. Som sagt, man får sitta lite med. Sen så är jag också världens sämsta tourguide. Jag är nog bättre på att helt enkelt bara flyga runt de här planen än vad jag är att berätta om dem. Eller rätt sagt berätta om platserna som vi flyger över. Vi fortsätter längs med kusten, har fortfarande Öland i sikte där. Verkar som pappersbruket dessutom har en hel del vindkraft. Och då borde Mönsterås vara. Ja, det är nog Mönsterås. Men jag tror att vi ligger lite för. Nej, Mönsterås är här borta i sådana fall. Det enda jag kunde hitta på Google Maps som utmärkte just Mönsterås, det var att de hade. Med tanke på hur de har behandlat Öresundsbron här i spelet, så vill jag också förbereda er på att jag tror inte att Ölandsbron kommer vara så där jätteväl återskap. Öresundsbron var faktiskt en stor besvikelse för min del. Jag hade hoppats på att de faktiskt hade tänkt på att det här är ett av de stora definierande byggnaderna i norra Europa. Alltså jag kan köpa att de tycker att Stadshuset eller Svenska Mässan eller Liseberg eller Gröna Lund eller andra utmärkande kännetecken i stora städer, att de inte funkar liksom. Men att inte ha Öresundsbron är väldigt konstigt. Rent generellt så undrar jag också varför de tyckte det var Globen av alla saker i Stockholm som just skulle få den personliga touchen. När jag personligen hellre hade sett att Gamla stan eller Stadshuset hade fått den touchen. Globen är okej, men Stadshuset är så definierande. Så, vi är inte här för att snacka om Stockholm. Alla smålänningar tycker inte om när Stockholm eller snackar Stockholm, har jag lärt mig. Och det säger jag därför att jag har släkt i Småland. Vilket är anledningen till att just en förbiflygning av Påskallavik och motsvarande var intressant.
Vi har Kalmar där borta och antagligen också då Öland. Och orten vi ska flyga till heter Karlskrona. Landskrona ligger lite åt andra hållet. Försöker faktiskt hitta. Där har vi det. Landskrona har vi redan. Har vi inte flugit över, men någon gång. Om vi någon gång försöker flyga till Helsingborg och Helsingör, så kan, så blir det väl Landskrona. Så att vi får se Landskrona. Men Karlskrona är således flottbasen och allt det där. Så vi kommer att flyga in över Karlskrona. Och efter Kalmar. Och vi kommer ta en närtitt på skärgården och se om vi ser några ubåtar, sälar eller annat. Sant. Och sedan så kommer vi då antagligen att landa på Kallinge. Vilket vi har gjort förut med en Airbus, men Airbusen och jag kom inte alls överens. Så då tycker jag att vi tar oss ner lite och tar en titt på Kalmar från en lite lägre vinkel. Och det är nu jag ställer frågan, hur många bultar finns det i Ölandsbron? Jag tycker vi ser en del av Ölandsbron där framme i alla fall. Vänta, overspeed. Vi behöver hantera vår fart lite. Bromsar. Jo då, jag kan se Ölandsbron där nere. Vi har fortfarande overspeed-varning här, så vi ska dra av lite mer på gasen. Ja, Ölandsbron var väl egentligen inte riktigt vad den hade kunnat vara. Men uppenbarligen så tyckte man inte den heller var värd besväret. Så vi bankar höger och går in över Kalmar. Som sagt, det är väldigt synd att se att Ölandsbron inte riktigt fått sin rätta skärm. Det hade varit väldigt trevligt att se att de hade åtminstone gett den ansträngningen. Men uppenbarligen inte. Så det där är antagligen Kalmar slott. Jag vet inte om det heter Kalmar slott, men eller om det är Kalmar fästning. Men jag antar att båda namnen fungerar lika bra. Där nere har vi tågspår, så antagligen så har vi stationen eller någon av lastkajerna där. Samt bostadsområden, både villa och bostadssort. Vi kommer återigen försöka ta lite höjd. Och fortsätta ner mot Karlskrona. Och där har vi Kalmar flygplats, före detta F12. Och vi befinner oss inte långt ifrån Karlskrona skärgård alls, utan resten av flygningen torde bli rätt trivial på den punkten.
Vi kan fortsätta hålla oss på någorlunda okej höjd i alla fall. Men vi kanske behöver snacka med Malmö Center i alla fall, för det hade han inte gjort. Malmö Center, District 9, 4 miles south of Kalmar, request IFR, Toronto be ready to copy. Transition clear to DF 531 Astrid Niner. Malmo Center, Astrid Niner. Cancel IFR at this time. Astrid Niner, 4 IFR flight plan is canceled. Radar service terminated. Squawk 1200. Maintain VFR. Frequency change approved. Så där, vi behöver inte riktigt hålla oss till vår planerade flightplan, vilket var det vi hade behövt göra om vi hade fortsatt med att följa tornet. Just nu så har vi Ölands södra udde. Den här gången har vi faktiskt Ölands södra udde här nere. Och vi får helt enkelt fortsätta mot Karlskrona. Och ska jag ta en titt på vad vi har. Vi har egentligen inte så mycket i på vägen dit. Det är Hagby, det är Påboda, det är Brömsebro, för den som tycker sådana orter är intressanta. Men jag måste erkänna att det är orter jag i princip aldrig har hört talas om. Hittills har flygningen i alla fall gått bra, så det har inte varit några större mishaps. Nu anropar de mig och vill att vi ska göra så. Nej, de vill snacka med Wizz Air 1780. Så ATC snackade inte med mig, han snackade med det här planet på dem. Antagligen på vägen till Kalmar. Om man tittar på flight radar just nu. Vi kan faktiskt göra det. Så kan vi se vad Wizz Air är för något. För jag ska ha inställt att... Nej. Jo, där har vi den. Vi har två stycken riktiga flygplan i omlopp här omkring. Vi har en Diamond DA-40 som håller på att flyga från Kalmar ut över Öland. Oklart vad han tänker göra, men planet är det kommer från Kalmar flygklubb, så antagligen är de relativt små. Sen så har vi en Ryanair-flygning som flyger från Spanien till Stockholm. Jag försöker, där har vi Wizz Air. Wizz Air ligger mycket högre upp än vad jag väntade mig. Så intressant anrop där. Så det här är nog Ryanair-planet. Och Wizz Air ligger uppe vid Stockholm, Norrköping där någonstans. Och Wizz Air är då således ett passagerarplan på väg. Det är en Airbus A21 som är på väg till Polen och Warszawa. Sen så har vi också en Ryanair
Boeing 737 från London på väg till Riga. Jag vet inte om de visar alla flygplanen, men det skulle inte förvåna mig om de gjorde det faktiskt. Det verkar också som Wizz Air har lite problem med att följa instruktionerna från ATC. Sen så har vi också en Air China Cargo som i princip bara flyger över vårt där. Nej, vi har också en annan Wizz Air från Oslo till Lublin som ligger mycket närmare oss. Två Wizz Air faktiskt. Vi har också en från Oslo till Gdansk och en tredje Wizz Air från Bergen till Gdansk. Alla tre flyger nästan i en triangelformad formation över Östersjön. Så frågan är vilken av dem som det faktiskt handlar om. Kronobergs segelklubb har också skickat upp ett flygplan, vilket med tanke på vädret vi ser här är väldigt fascinerande. Sen så vet jag inte exakt hur många av planen som dyker upp på Flight Radar. Det kan... Jag vet faktiskt inte hur det fungerar. Logiskt sett så skulle det väl vara så att alla Flight Radars plan inte dyker upp, utan att det bara är de plan som man har installerade så att säga. Men för vi verkar sakna några Wizz Air i sådana fall. För det ska finnas flera Wizz Air här ute i sådana fall. Å andra sidan, ja. Men vi har då Karlskrona framför oss. Vi behöver inte riktigt bekymra oss med hur Flight Simulator hanterar annan trafik. Så jag tycker att vi helt enkelt tar en närmare. Då ska vi försöka hitta en speciell plats här i nära yttre rädden och Saltö. Inga garantier för att jag lyckas med den saken, men vi ska gå neråt. Och så ska vi helt enkelt se om vi kan hitta målet. Vi ska också se till att dra av på frotten så att vi inte begår det hemska brottet overspeed medan vi sjunker. När man talar om trollen. Vi får ha en lite mer kontrollerad. Samtidigt kan vi också försöka hålla visuell kontakt efter kallingen, men jag verkar inte riktigt se. Det var värst vad Malmö Center gillar att bråka med Wizz Air. Vi kommer in här över skärgården. Mindre finlir och justering uppåt. Vi fixar vår trim och så håller vi utkik efter flottans fartyg. Inte för att jag tror att vi kommer se några. Men det vore intressant om de hade återlivits. Ja, nu verkar trimmen ha ballat ur lite så vi ska försöka fixa den
så att vår trim faktiskt är användbar. Lite mer motorkraft också. Och vi kommer in över Karlskrona. Det borde vara Verkö som vi har här framme, nära med färjan till Gdynia. Så det där borde vara Verkö om jag inte läser helt jäkla galet på kartan. Och då ska vi alltså ta en kort tur nära kusten här vid själva östaden. Jäkligt fin stad får jag väl ändå säga. Alltså det finns en hel del. Oj, där har vi ett örlogsfartyg som verkar ha sjunkit. Så vi flyger tydligen lågt över flottbasen. Jag misstänker att någon kommer vilja ha ett samtal med oss om detta. Om jag inte såg helt fel så kan det vara något av de större underhållsfartygen. Jag tycker vi tar en vända till och verkligen irriterar flottans gossar med lågflygning över flottbasen. Klagar de så säger vi bara att flygvapnet gav oss tillstånd. Så där har vi gästhamnen nere på vänster sida. Och en tågstation. Alltså, säga vad man vill, men Karlskrona har varit på listan över ställen jag vill åka till. Inte bara för flottbasen och sälar, men alltså en stad som ligger så här nära vatten. Det går ju inte att göra annat än att fullständigt tycka väldigt bra om den. Så där har vi, verkar som ett av fartygen råkade bli en byggnad. Där har vi också några bevakningsbåtar ser det ut som. Ingen av dem är visserligen renderade, men så. Då vinkar vi hej då till Karlskrona och rör oss helt enkelt bort mot Kallinge där vi ska försöka landa. Och vi ska inte försöka landa på vattnet längre. Så vi justerar kursen och tar en titt på vår karta. Och inser att vi ligger rätt okej till. Vi ska väl anropa Ronneby också så att de vet att vi är på väg. Nearest airport, Ronneby Tower. Full stop landing. Ronneby Tower, Astrid Niner, 411 miles southeast to land. Astrid Niner, 4 Ronneby Tower. Make left traffic runway 1 Niner. Okej, vi är klara för att landa bana 19, vilket kommer vara innebära en sväng för vår del. Enter left downwind runway 19, Astrid Niner. Ronneby Tower Astrid Niner 4 is unfamiliar with the area. Request directions to the airport. Astrid Niner 4 airport is 12 o'clock 9 miles. Kvitteras klockan 12, 9 mil.
Vi ligger bra till. Låser lite bara, men inga problem egentligen. Där har vi alltså flygplatsen och då ska vi komma in bana 19. Kvitteras Ronneby, Astrid 94 landar bana 19. Klaffar. Trim. Astrid 94, did you hear my last transmission? Ja, det gjorde jag, men jag är lite upptagen här. Jag kan inte släppa spaken. Clear to land runway 19, Astrid 94. Dåliga saker händer om jag släpper spaken just nu. Vi kommer in för landning i Ronneby. Skickar inte upp JAS-planen riktigt ännu. Dra på gas. Ronneby Tower, vi har landat. Bana 19. Och det är således dagens rundflygning av mellan Vimmerby och Kallinge med allt däremellan. Jag hoppas att ni har tyckt det har varit en trevlig flygning och att ni inte har blivit allt för åksjuka där bak i passagerarsätet. Så vi Ronneby Tower Astrid 9. Cancel landing intention. Ah, typiskt. Det där skulle vi inte gjort. Men ja. Vi taxar i alla fall bort till banan och sen så kommer vi väl hitta någonting att göra här nere i Karlskrona.